14 000 kostar den. Helt sjukt. Det är skitbilligt för mig. Vilket klipp. Ja, ni förstår. Jag på tal om huvud och hår och sånt där. Jag måste bara säga att jag älskar blondinskämt. Jag älskar verkligen blondinskämt. Kan du dra ett blondinskämt för mig? Nej, men jag kan dra ett för er. Vänta lite, vänta. Hörde ni? Visst var det bra? Nej, jag har inte tid med det här. Alltså, jag skulle helst av allt bara vilja gå hem med min och lägga mig i min stora säng och ta en varm choklad och bara mysa ner mina myskläder. Men det kan inte jag. För jag har inga mjukiskläder. Tyvärr. Nej, hörni, jag måste faktiskt få ta hand om mig själv lite grann. För att det är shopping, det är manikyr och det är champagne. Alltså jag måste få ta hand om mig själv för att det är så mycket runt omkring. Så nu ska jag gå och blogga lite och skriva vad jag ska göra på min lediga fredag. Hej med er!